Välkomna till del 4 av den här Scratch-grundkursen som är en del av digitala lektioner som finns på digitalalektioner.se. I den fjärde delen så tänkte jag att vi skulle titta på hur vi får vårt spel att bli lite mer intressant genom att hålla koll på hur många gånger vi har klickat på katten. Katten springer just nu fram och tillbaka när vi trycker på startknappen, och om vi klickar på katten så får vi ett litet ljud som visar att vi har klickat på katten. Men om vi vill hålla koll på hur många gånger vi har träffat katten, då kan vi be datorn att räkna det åt oss istället för att vi håller räkningen själva. Att hålla koll på innehåll som till exempel siffror, bokstäver och andra saker i en dator, det gör man när man programmerar genom att använda någonting som kallas för variabler. Och en variabel är ett klurigt ord, men det handlar egentligen om en sorts osynlig låda inuti datorn där vi ber datorn att hålla koll på det vi lägger i lådan. I vårt fall så kommer vi ju lägga en poängsiffra i lådan. Vi kommer till exempel att börja med 0 poäng när spelet börjar. Och varje gång vi klickar på katten så kommer vi be datorn att själv lägga till en siffra i den poänglådan och hålla koll på innehållet åt oss så vi själva slipper hålla räkningen. I Scratch så skapar man variabler här under kategorin variabler. Här finns några block, men det första vi ska göra det är att vi ska skapa en egen variabel. Så jag klickar på den här knappen, skapa en variabel. Och då frågar Scratch vad jag vill att variabeln ska heta. Den kan heta vad som helst, men i vårt fall så kommer vi döpa den till poäng. Så jag skriver in namnet poäng. Och sen finns det ett viktigt val under här som handlar om variabeln ska vara nåbar enbart för denna sprite eller för alla spritar. Här är det viktigt att ni låter för alla spritar vara ikryssad, precis som det är nu. Och så trycker vi på OK. Och då händer några grejer på en gång. Dels så dyker det upp en poängvariabel här som är ikryssad. Och på scenen så dyker det också upp en liten poängtavla här. Här står det poäng och noll. Så siffran 0 ligger redan i vår variabel från början. Och att det står poäng här, det är ju just för att vi döpte variabeln till poäng. Hade vi skrivit in ett annat namn, då hade det stått någonting annat där uppe. Men jättebra, nu har vi 0 poäng. Så nästa grej vi behöver göra, det är att säga åt datorn att varje gång som vi klickar på katten så vill vi lägga till plus 1 i den där variabeln. Och vi har ju redan kod som körs här när vi klickar på katten. När denna sprite klickas på spelar ljudet miau tills färdigt. Då kan vi använda ett av de variabelblock som finns. Här finns några orangea variabelblock och då finns det ett som heter ändra min variabel med 1. Jag tar tag i det och så släpper jag det efter ljudet här. Och så istället för min variabel så väljer jag variabeln poäng. Ändra innehållet i lådan poäng med plus 1. Nu testar jag. Och så kör jag upp spelet i fullskärm så det blir lättare att klicka och vi ser bättre. Poängsiffran är 0. Men när jag klickar på katten så kommer han först att säga miau. Och sen så kommer jag få en 1. Och ni ser också att siffran ändras först efter att jamandet är klart. Om vi tar och stoppar spelet och går tillbaka till redigeraren så ser vi att det är ju för att vi klickar på spriten, spelar ljudet tills färdigt och sen ändrar poäng. Om vi tycker att det känns konstigt, då kan vi bara ta poängvariabeln och lägga den innan. Sådär. Och så testar vi igen. Nu ska vi se. Nu ser ni att poängen uppdateras först. Och eftersom det går nästan på nolltid så börjar katten jama på en gång. Det här tycker jag känns bättre. Sådär. Okej, bra. Spelet börjar ta form. Men det är ganska lätt än så länge att spela spelet. Därför att det enda man behöver göra är att sitta här och klicka allt man kan i mitten. Och när katten går förbi så får man automatiskt poäng. Nu ska vi göra spelet lite svårare genom att lägga in att man får minuspoäng om man klickar men missar katten. Och om man klickar men missar katten, vad har man klickat då någonstans? Jo, då har man klickat utanför här på det här vita området. Och det vita området, det är ju scenen. Alltså bakgrunden på scenen. Och även scenen kan innehålla program. Nu har vi programmerat katten än så länge. Nästa steg är att vi ska programmera scenen. Och för att göra det så klickar jag på den här rutan till höger om spritelistan. Här står det scen och så finns det en vit bakgrund. Så nu tar jag och klickar på den. Då ser ni att scenen blir blåmarkerad. Katten är inte längre blåmarkerad. Och alla våra program här borta som hörde till katten, de göms. De ligger kvar under katten. Men scenen har inga program än så länge, så här är det tomt. Så nu tar vi och börjar med att lägga in ett program här också. Det första vi ska ha är en händelse. När scenen klickas på. Ett block som funkar exakt likadant som när denna sprite klickas på. Men istället när vi klickar på scenen. Och när vi klickar på scenen, då går vi till våra variabler. Och så tar vi samma variabel. Ändra min variabel med 1. Men istället för min variabel så tar vi poäng.
Och istället för att ändra med 1, som ju lägger till siffran 1 till vår variabel, så ska vi ta minus 1. Vi ska ta bort siffran 1. Så då klickar jag här och så tar jag bort siffran och så skriver jag minus 1 på tangentbordet. Så en variabel kan vi addera och vi kan subtrahera. Vi kan även multiplicera och dividera och allt möjligt med variabler. Men det behöver vi inte göra i det här spelet. Nu räcker det med att när man missar så får man minus 1. När man träffar får man plus 1. Det vore ju kul om vi la till en liten ljudeffekt också så man förstår att varför man har missat. Så då går vi till ljud och så ser vi att scenen kommer med ett inbyggt ljud. Nämligen spela ljudet pop. Så då släpper jag det och drar det efter ändringen. Så där, nu testar vi. Jag drar in i fullskärm. Och när jag klickar på katten, plus och miau. Och när jag missar, pop och minus. Så nu lönar det sig inte längre att bara sitta och klicka. Utan nu måste jag verkligen försöka vänta tills katten springer förbi och klicka då. För missar jag så får jag minuspoäng. Och är jag tillräckligt dålig, ja, då börjar poängen till och med sticka under 0 här uppe. Okej, nu är jag klar med spelet så jag trycker på stoppknappen. Men när jag nu trycker igång spelet igen, då ser ni att poängen ligger ju kvar på minus 5. Så att det finns ingenting som berättar för programmet vad vi vill ska hända när spelet börjar. Och det tycker jag är lite orättvist. Om jag spelar spelet och så är jag jättedåligt så jag får minus 5. Och sen är det någon annans tur att spela spelet. Och så drar den igång spelet och får börja på minus 5. Vi behöver berätta för datorn hur vi vill att saker och ting ska vara när programmet drar igång. Det brukar man kalla för ett init-skript. Det kan vi lägga även här på scenen tillsammans med andra. Och när vi börjar, vad är det vi gör då? Jo, vi trycker på den gröna flaggan. Så vi tar en sån här när grön flagga klickas på. Och så går vi till våra variabler. Och så tar vi sätt min variabel till 0. Och så ändrar vi min variabel till poäng. Nu använder vi ett annat block. Nu använder vi sätt istället för ändra. Och vad är då skillnaden? Ändra blocket. Det tittar på vad som ligger i en variabel. Och ändrar innehållet med till exempel plus 1 eller minus 1 i vårt fall. Sättblocket som jag använder nu, det kastar ut det som eventuellt låg i variabeln sen innan. Det struntar i vad som ligger där och bestämmer att nu ska innehållet här vara 0. Alldeles oavsett vad som låg där innan. Och det är precis vad vi vill ska hända när spelet börjar. Nu testar jag igen. Ni ser att det står minus 5 från förra spelomgången. Men så fort jag trycker på grön flagga så blir poängsiffran 0 och spelet börjar om. Om jag jobbar upp lite poäng här och stoppar och börjar igen så blir poängen 0. Bra! Nu har formen på spelet börjat sätta sig och nästa steg det är att se till att det finns ett mål med spelet. De flesta spel har ju någonting visst man ska uppnå och jag tänkte att vi skulle göra så att om man får 5 poäng då har man klarat spelet och så börjar spelet om. Och för att göra det så behöver vi använda någonting som kallas för villkor och det tar vi tag i nästa del så häng med dit.